Vissa divisionstal kan bli lite svåra att räkna i huvudet, speciellt när det blir lite större tal det handlar om. Som här till exempel 369 delat med 3. Då kan det vara bra att göra en uppställning med det vi brukar kalla för kortdivision. Ni har sett det här förut, men vi tar en liten repetition. 369 delat med 3. Då börjar vi med att titta så här. Hur många gånger går 3 i 3? Alltså hur många trigor behöver man för att det ska bli 3? Ja, det är ju en 3 såklart va. Så då blir det 1 där. Hur många trior går det i 6? Alltså hur många trior behöver vi för att det ska bli 6? Det är ju 2 stycken. För 2 gånger 3 är 6. Och sista. 3 går i 9 3 gånger. För 3 gånger 3 är ju 9. Och då har vi svaret 123. Nu är det ju ibland så att det kanske inte går så här enkelt. Det här var ju ett exempel som jag har gjort för att det skulle gå ganska lätt att lösa. I verkligheten ser det ju sällan ut så. Här har vi ett exempel som kommer kanske bli lite krångligare. För här märker vi direkt, om vi ska göra likadant här på 57 delat med 3. Så testar vi igen så här. 3, hur många gånger går 3 i 5? Alltså det går ju inte jämnt upp. För en trea, det är för lite. Två treor, då blir det 6. Och det räcker inte till. Så att 3 går ju faktiskt bara en gång i 5. Och då har vi ju fått en rest. Alltså vi har ju 2 stycken kvar. 3 går i 5 en gång. Men vi har ju 2 kvar för att det ska bli en femma. Alltså resten är 2. Och då kan vi faktiskt göra så att vi sätter resten där. Den där tvåan. Och så gör vi om nästa till 27 istället. Så 5 går ut alltså i 3 en gång. Resten är 2. Den sätter vi där. Då blir det 10-talet i 27. 3 går i 27. Ja, det går ju. 3 gånger 9 är 27. Och det går jämnt upp. Och då fick vi svaret 19. Alltså 57 delat med 3 är 19. Och ska vi göra ett litet snabbt överslag för att kontrollera om det här verkar vara rimligt. Så kan vi tänka att 57 är ganska nära 60. 60 delat med 3 kan vi kanske med huvudräkning räkna ut till 20. Och då kan vi väl tänka att det där verkar vara ett ganska rimligt svar. Vi ska ta ett exempel till. Och då tar vi det här. 528 delat med 4. Vi gör på samma sätt som i förra exemplet. Vi kollar hur många gånger går 4 i 5. En gång får 4 plats i 5. Och då saknas det ju 1 för att det ska bli 5. Alltså resten är 1. Sätter vi den framför nästa tal. Det där blir alltså 12. Man behöver inte göra en ring runt som jag gör så här. Men det kan vara bra ibland för att göra det tydligt. 4 går i 12. Det är ju 3 gånger eftersom 3 gånger 4 är 12. Så då blir det ingen rest över till nästa. 4 går i 8. 2 gånger eftersom 2 gånger 4 är 8. Och då har vi svaret 132.